Tabellettan Rögle gästas ikväll av tabelltian Linköping när SHL-hockeyn fortsätter. Och det här är Grönt och Vitt Game Day inför nedsläpp. Linköping står alltså på programmet idag. Ett Linköping som har haft det ganska lätt för Rögle den senaste tiden. Östgötarna har 3 raka segrar mot de grönvita, varav 2 den här säsongen. Men Rögle kommer med gott självförtroende in till den här matchen och ska försöka bryta den här trenden. Rögle gick vidare i CHL till final i tisdags via en 3-1-seger borta mot Frölunda. Och i den matchen imponerade backen Tony Sund, som kommer tillbaka starkt efter en tids sjukdom och nu börjar hitta formen allt mer igen. Nej, men det har känts bättre och bättre. Jag tycker framförallt matchen senast så kändes det bra. Jag hade en liten sjukdom, men börjar komma in i det mer och mer nu. Så det är bara kriga på och ska bli roligt med match idag igen. Hur är det att vara ordinarie och sen komma ner och få lite mindre speltid ett par matcher, men sen komma in? Hur är det att vara i den trappan som går lite upp och ner? Nej, men det är, jag tror såklart att alla vill ju spela så mycket som det bara går och man får, men jag tror det var bra liksom. Jag var som jag sa, jag var sjuk i nästan en vecka och trappa upp steg för steg och som jag sa så kändes det bra senaste matchen och förhoppningsvis så kan jag bygga vidare på det då. Idag är det Linköping, ett lag som ni inte har besegrat än så länge den här säsongen. Vad måste ni göra för att ta en 3 mot dem? Jag tycker bygga vidare från spelet vi hade mot Frölunda senast. Jag tycker vi gör en solid match och nu blir det Linköping idag. Vi vet att de har spelat bra mot oss hittills i år och förhoppningsvis så som jag sa så kan vi bygga vidare på matchen mot Frölunda och ta 3 poäng. Kan du hitta någon detalj i matchen mot Frölunda som du ändå känner att det här vill jag lyfta fram som någonting ni gjorde riktigt bra? Men jag tycker helheten var bra. Sen såklart hade vi rätt mycket boxplay och vi tyckte vi spelade bra i boxplay och solid match tycker jag. Vi spelade bra över 3 perioder och skapa lägen, så det är bara att fortsätta där och förhoppningsvis ska vi vinna där. Kul du nämner boxplay, för ni är ändå sämst i SHL i boxplay. Vad betyder matchen mot Frölunda för självförtroendet i den spelformen? Nej, men det är såklart det ger en extra boost som du sa, att vi har haft lite strul med boxplay på den senaste tiden, men som man såg förra matchen tycker jag vi spelar ändå helt okej där och det är ju såklart lite självförtroende, men förhoppningsvis så kan vi hålla oss borta från utvisningsbåset och spela 5-5 och vinna matchen. Stort lycka till ikväll. Tack så mycket. Vi får väl se om Rögle kan stoppa Linköping, om lagets boxplay täpper till ordentligt och om Tony Sund fortsätter att klättra på sin formkurva. Ni som inte kan vara här, ni ser matchen på C-mores kanaler och följer den också givetvis i våra sociala medier. Det här var Grönt och Vitt Game Day med Peter Ekholm.